Häromdagen fick jag ett diplom hemskickat till mig. Det var för Musikhjälpen som tack för att vi lyckades samla ihop 9000 kronor med hjälp av min bössa Popcornhjälpen. Och jag minns ju hela det äventyret där jag av någon magisk anledning lyckades ta mig in i buren och fick dansa med Linnea Henriksson. Så därför tänkte jag, jag ska gå igenom lite hur det gick till. Från idé till, ja, till utförande helt enkelt. Och allt detta hände på mindre än 24 timmar. Så här efter att ha gjort detta äventyr så kan jag ju konstatera att det behövs ingen jätteavancerad idé eller någonting stort så för att kunna samla in pengar till välgörenhet, utan man måste egentligen bara göra det. Så det började med att jag stod på jobbet en dag, tror jag var på torsdagen, och stod och lyssnade på Musikhjälpen och tänkte, hur kan jag hjälpa till? Hur kan jag liksom bidra? Vad jag var på? Och så kom jag på popcorn. Alla gillar popcorn, jag älskar popcorn. Sen är jag väldigt bra på pappa popcorn. Men du, jag är bättre på pappa popcorn. Jag lovar att jag är bättre på pappa popcorn. Så jag tänkte, i och med att jag ändå skulle till Norrköping och hälsa på vänner, så tänkte jag, jag tar med ett stormkök och så köper lite popcorn och sätter mig på torget och pappa popcorn till folk. Sagt och gjort så satt jag på tåget upp, och efter att jag startat bössan så ringer jag efter mindre än 10 minuter. Och frågar lite, vad är min tanke, vad är idén? Och jag berättar bara som det, att jag ska sätta mig på torget och poppa popcorn. Så de sa att ja, men vi kommer att hälsa på med reportern och göra ett litet reportage. Men innan jag startade den här bössan så gick jag in och googlade lite på popcorn, Musikhjälpen, sådana grejer för att se, har det här gjorts tidigare? Och då hittade jag ett klipp ifrån, tror jag, 2014, där Linnea Henriksson dansar popcorndansen i buren liksom. Som det är en dans till? Ja, som vi har en dans till. Ja, ja, jag vet mycket väl att vi har en dans till. Men vad menar du att det är själviskt? Tänker du köra feeling på kontoret nu? Nej, jag menar att jag kan inte vara med och visa den här dansen för alla i tv. Men jag tänker mig att du har ju en representant från familjen här som kanske kan visa hur det ska gå till. Ja, det var ju lite tanken alltså. Vad betyder den här låten för er? Jag gör detta för Henriksson-klanen. Väldigt kul klipp, och tänkte att det här kanske man kan göra någonting av. Så på fredagen så fixade vi ett bord och gjorde ett litet fint plakat, jag och min vän Tove. Och så satte vi oss på torget och började poppa helt enkelt. Och det var väl när de här bilderna visades på livesändningen som det började trilla in lite pengar i bössan. Like dolphins can swim. Och efter någon timme så kom Asia och intervjuade mig lite om projektet och sådär på torget, vilket var väldigt kul. Så här med här på Kärlekens torg med Popcornhjälpens egna Hugo. Hej Hugo. Hejsan allihopa. Vad händer här? Vad ser vi? När vi poppar popcorn. Jag stod på jobbet igår och tänkte, vad kan jag bidra med som jag är väldigt bra på? Och kom på att men popcorn, det gillar ju alla liksom. Det är 100% sant. Popcorn är ju den bästa snacksen överlägset. Jag håller helt och hållet med. Okej, men ge oss lite tips och tricks. Hur gör man den bästa popcornen? Först och främst så behöver det ju vara i kastrull. Sen ska man i med lite rapsolja, fylla liksom botten precis i med popcornkärnorna. Och sen så har ganska hög värme, så kommer det hända typ så här. Wow! I det är första gången jag gör det på Tangakök. 1250 bussar. Det har gått bra. Och det är så man gör perfekta popcorn. Ja. Men okej, okay. jag gillar också popcorn, om man säger så. Och sen, det kan man nog säga, Sia. Jag tror att det är okej. Om jag ger dig några så här antingen eller, så svarar du snabbt. Okej. Smör eller olja? Smör. Socker eller salt? Salt. Majs eller bajs? Majs. Perfekt. Så då vet vi det. Okej, men eran bussa, vad heter den då? Bussan heter alltså Popcornhjälpen. Och jag har lite så här bestämt att om vi når 5000 kronor så ska Linnea Henriksson i buren dansa sin hemliga popcorndans. Perfekt. Så att in och donera så ska vi få se den. Och jag kommer såklart också dansa den.
Men ni kan väl dansa tillsammans utanför buren, tycker jag. Jag ska ta tillbaka entusiasmen. Absolut. Ja, men perfekt. Då vet vi det. Ni hittar ju den såklart på musikhjälpen.se. Tack för det, Asia. Linnea Henriksson, vad är det för dans? Jag råkade bli peppad, men jag menar inte det. Jag blev otroligt opeppad av detta. Och det måste in verkligen 5000 för att jag skulle någonsin dansa den dansen. Men det här är alltså popcornlåten. Det är min och mina syskon. Men hur känner han till den? Jag tror att den har... Jag har redan pratat om den några gånger. Jaha, den har läckt. Den har läckt helt enkelt. Okay. Men det är en väldigt passande låt till popcornhjälpen. 5000 spänn in så kommer du dansa det. Ja. Okej. Så det var ju ett väldigt sammanträffande att hon var i buren när jag gjorde det här projektet. Så jag utmanade henne på att dansa popcorndansen om bössan gick upp i 5000. Och då rasslade ju verkligen till med pengar i bössan. Så när jag var klar för dagen, då skrev jag till en av producenterna. Ja, hur blir det nu? Bössan gick upp i 5000. Kommer ni dansa popcorndansen eller? Så han hörde av sig till en annan producent och efter ett litet tag så sa de, ja men skulle du vilja gå in i buren och dansa popcorndansen med Linnea? Och helt utan tecken sa jag, ja men det är väl klart att jag gör det. Så de tog mig backstage och bara en halvtimme senare så var det dags för mig att gå in och överraska Kodjo och Linnea i buren. Men det älskar Guns N' Roses, är du med? Hej! Nej men, hej! Välkommen in! Välkommen in! Ställ dig där. Vi har fått besök här. Hejsan. Tjena, det är popcornhjälpen! Ja, popcornhjälpen! Men vad trevligt! Ska vi se, vill du ha ungefär samma avstånd till micken som vi har? Ja, jag håller mig närmare så. Men popcornhjälpen, vad heter du annars? Jag heter Hugo. Hugo? Ja. Hur kom du på att du skulle göra det här, Hugo? Jag stod på jobbet igår och lyssnade på er och tänkte, hur kan jag hjälpa till? Liksom, vad är jag bra på? Liksom? Mm. Och jag är väldigt bra på att poppa popcorn. Mm. Och det är också väldigt uppskattat. Vad jobbar du med för någonting? Jag är medieproducent. Så jag jobbar med film och sånt. Och då kan man popcorn. För är det någonting man kan äta popcorn till, är det... Fel! Ja, plötsligt, jag råkar också veta att under inspelningen är det väldigt mycket död tid. Och då är det nice att ha någonting att snaska på. Exakt. Mm. Och det är också ganska hälsosamt. Mm. Ja, exakt. Ganska relativt. Ja. Hur gick det att poppa popcorn där ute? Då hade du någon stormkök eller vad? Ja, precis. Jag hade inte någon el så att jag tog med pappas stormkök och poppade. Ja, det blev rätt många satser popcorn och jag tror det blev uppskattat. Gud, vad omtänksamt och gulligt. Ja. Framförallt delicious. Alltså så gott. Smakar vi smörpopcorn eller? Nej, det blev inte smörpopcorn idag utan det blev ganska retro salt. Ja. Men det är också bra, tänker jag. Man går runt här, man vill inte bli för flottig om händer. Nej, ja, men precis. Men alltså då Hugo, eller aka Popcornhjälpen, du var ju också så vänlig och liksom lottade ut eller liksom erbjöd mig ja, i din insamling. Ibland får man ju ta chansen och jag vet ju att du och din brorsa har en popcorndans. Jajamän, syran är faktiskt också med där. Ja, syran är med där men också. Du gillar också den låten eller? Ja, jag tycker den är skitbra. Och vad var det jag tänkte? Jo, och som uppvärmning till den här AV-timmen då. Mm. Så vad är bättre än att köra lite popcorndans? Liksom? För dealen var 5000 spänn. Ja, just det. Precis. Mm. Så att, jag tänkte, kommer vi upp i 5000 så bestämde jag liksom att vi ska dansa popcorndansen. Ja, och det är helt rätt. Och sen har vi ju dessutom i vår AV-bössa så har vi att kommer vi upp i 15000 där. Ja, då blir det fuldans. Ja, men någonstans det... känns det som att de här två tillsammans är ju lätt uppe över 15000. Vill du liksom mergea dessa två nu? Alla... Jag tycker, alltså det är ju två kompisar, popcornhjälpen och AV-bössan. Fast är popcorndansen och nu är faktiskt AV-hjälpen, får jag höra mitt öra, den är uppe i 15000. Oh. Så det finns liksom ingenting. Vad skulle hända vid 15000? Det är dags för fuldans. Men vet ni vad? Vi kanske ska göra en kombo. Eftersom ni två är popcorndansfantaster så kanske ni kan hantera popcorndansen. Och jag vill liksom inte vara den som är den. Men jag är ganska bra du på kan garantera att vi inte blir pinsamt tystnade i radio om jag ska hålla på och dansa där. Du tänker att jag kan det, men jag kan också stå här och liksom hantera fuldansen. Alltså jag, min fuldans den är på en nivå som liksom, det är inspirerande. Ja, enligt de som har sett den. Men då, ja, vi ska fixa en liten slips till dig här, Hugo. Ja. Och så passar jag på att säga till torget. Jag vill väldigt gärna att ni är med på den här dansen. Den är väldigt pedagogisk. Väldigt. Alla man börjar ska vara ju nere på marken i form av ett opoppat popcorn. Och sen får man bara leva ut popcorn
popcornets alla känslor. Kom men ihåg att försöka ha lite luft exakt. Mellan er då, så att det inte blir... Och det är ju rimligt i en popcorn. Popcorn tar rätt mycket plats. Så se till att ni har lite avstånd. Ja. Vi håller avstånd genom... Det är så vi visar kärlek. För och man böjer sig också ner och ingen vill ha någon annans rumpa i ansiktet. Nej, men vi, alltså, man dansar på det sättet man kan. Ha, se till att hålla avstånd. Du är hemma som vill vara med på detta. It's gonna be awesome. Hot butter med popcorn. Fantastiskt jobbat, Kärlekens torg! Och de som har önskat låten heter Linnea, Matilda och Hannes. Och de vill ju jättegärna... Är det dina syskon? Oj, här kommer grejer. Hej! Det är mamma Boel som har önskat till Linnea, Matilda. Nej, gud vad fint. Tack, mamma. Vi fortsätter spela era önskelåter här. Vi är alla enormt... Ja, just det. Nu står det ett rubbil. Åh, vad cool! American football. American football. Jag fick direkt bastning. Det är amerikanskt fotbollslag som står här. De står i led. Det är just det. De har varit och kört ett träningspass här ute, eller hur? Visst har ni gjort det? Ja. Är träningspasset slut nu, eller? Är det nu ni ska försöka tackla om kullburen? Skoja. Gör inte det. Jättedålig idé. Please don't. Vänta, nu verkar... Åh, vänta. De drar ut. De drar ut någonting. Oj. Vänta, det har kommit in... 395 543! Engagemang! Fantastiskt jobbat! Fantastiskt bra jobbat, Sverige! Det är grymt! Ja, det är fredag, klockan är 16.35. Vi är långt ifrån över. Fortsätt engagera er. Tillsammans så gör vi skillnad. Aha, jag skulle fortsätta prata. Nej. Om... Såg du vilken cool start jag gjorde på dansen? Det var en enormt cool start på dansen. Men vi kan tisa alla till att säga... Ah, vänta, vänta, det kommer mer grejer! Vänta, det kommer mer. Nu får vi reda på hur mycket pengar som har kommit in. Jag ser en 256a. Jag kommer inte avslöja exakt hur mycket det är än, men vi har fått in... 5.362.256 kronor! Otroligt, Sverige! Otroligt! Det är som sagt, det är fortfarande bara fredag. Jag vet att det är många av er otroliga musikhjältar där ute som sitter och väntar på att leverera ännu mer. Så fortsätt göra det, fortsätt önska låtar och så kommer vi att göra skapa en värld.
Vänta. Är det ett plakat med mitt namn på? Va? Vi vill tacka dig så otroligt mycket, Hugo. Och tack själva. Superbra initiativ. Ja, och tack alla där ute som stöttar. Jag blev så peppad, för du sa att du fick liksom, du kollade på Musikhjälpen, fick en idé och genomförde den. Och bästen uppe är över 6000. Ja, alltså det är så enkelt. Men Hugo, där han stod. Jobbar inom film, tänkte popcornfilm, boom. Ja. Helt perfekt. Ja, men tack för detta. Alla kan göra någonting och det behöver inte vara svårt liksom. Så att, underbart, och tack för alla er som önskade brorsan och morsan och väldigt många som önskade popcornlåten. Det har också bidragit till en värld utan barnarbete. Tack för att ni är med och hjälper oss med det här. För en värld utan barnarbete. Din musik räddar liv. Musikhjälpen i P3 och SVT Play. Alltså när jag tänker efter på det här så känns det nästan surrealistiskt att jag lyckades ta mig in i buren. Lite av en dröm för mig, och det gav mig verkligen blodad tand för just radioproduktion och sådär, som jag skulle vilja hålla på med mer faktiskt. Men det jag vill säga är väl egentligen att bara med en sån här liten idé som jag fick bara dagen innan, och att bara ta sig dit och genomföra projektet, att det kan skapa så pass mycket. Jag menar, vi drog in 9000 mot barnarbete i världen, och jag fick komma in i puren som alltid varit lite av en dröm. Så att det jag vill få med mig här är väl att har ni någon idé så bara ut och gör det liksom. Testa. Vad är det värsta som kan hända? Ni kan misslyckas liksom. Men då har ni i alla fall testat. Så att det är mina råd till er, och jag hoppas det här var kul. Vi hörs och ses.